Härnösand, det blev förlust i VM-repet med 30-33. Vad säger du om er match här? Första halvlek var bra, sen så startade vi inte alls bra andra. Vi springer inte hem, vi gör inte de här ABC-grejerna som man ska göra i handboll. Och då förlorar man över ett så pass bra lag liksom. Det tog ett tag innan ni fick igång kontringsspelet och kantspelet också i matchen. Vad säger du där? Ja, men så är det. Det är olika matcher. Ibland får man tio utspel på en halvlek. Det är olika det där. Hur var det ändå att spela här på hemmaplanen sista matchen inför VM? Det är en trygghet. Jag älskar att spela hemma och man har ett självförtroende här hemma liksom. Så det var skönt att ha matchen hemma innan vi drar. Ska man vara orolig som svensk supporter efter det här resultatet eller hur känner du inför VM? Ni behöver inte vara oroliga. Det kommer gå bra. Vi kommer ha jävligt kul. Tror du det blir mycket publik i Danmark här? Ja, jag hörde att det ska bli fullsatt. Och Danmark har ett stort handbollsintresse så det kommer nog bli fullt. Svenskarna ska vallfärda över bron trots dagens resultat? Ja, morsan och farsan, de har inget val.